Leran smetade ut sig svart mot min vita tröja. Min puls hade gått från låg till hög. Min annars ganska mjuka kropp var nu plötsligt ganska kall och frusen. Men bakom mig hör jag: kom igen nu Anna, fortsätt springa. Du fixar detta, tillsammans kommer vi nå i mål. Jag pratar om Toughest. En hinderbana som jag sprang i maj det här året med mitt lag. Den är 8 kilometer lång och innehåller hela 52 olika hinder. Och jag då som jobbar som chef vanligtvis och tycker det här med ledarskap är väldigt intressant, tänkte, hur kan jag koppla min upplevelse i Toughest, en hinderbana, till ledarskap? Hur kan jag bli en bättre ledare genom att inte gå en ledarkurs utan att faktiskt springa en hinderbana? Jag har tagit med mig den här triangeln som ska få symbolisera 3 stycken olika saker som jag tar med mig från hinderbanan till mitt ledarskap. Vi börjar i den här änden. Jag sa att det var 52 olika hinder. Det är ganska många det. Ledarskap, chef, innehåller många hinder. Men det är inte bara så att man kan strunta i hindren för att nå sitt mål. Nej, då måste man ta sig över. Som chef har man ganska svåra saker att handskas med. Vi har samtal, vi har stress, vi har sjukdomar, rehabilitering, kostnader, motivation, massa olika faktorer. Det tänkte jag på när jag tog mig över de här hindren. Det här måste jag göra som chef också. Måste ta mig över dem, man kan inte bara bortse från det. I det andra hörnet har vi är starka tillsammans. Jag ska tala om för er att när jag hade gått 4 kilometer, då var jag faktiskt ganska trött. Jag ville börja gå. Det ville inte Klara. Kom igen nu Anna, fortsätt springa, kämpa på. Du fixar detta, jag vet det. Med hjälp av Klara så kom jag faktiskt 8 kilometer i joggande tempo och inte 4. Hon fick mig att springa hela tiden. Avslutningsvis så vill jag att ni tänker på det här som en länk. Vi var ett lag. Den här gången var jag den svagaste länken. Triangeln är inte sluten. Det är väldigt viktigt att tänka på i organisationer. Man jobbar oftast i team och man lägger väldigt mycket pengar på det. Det är inte så effektivt att höja upp de som redan är bra. Det kommer vi inte så långt på. De som är bra är ju faktiskt bra. Mycket bättre att tänka på de som har det svårt, som behöver det mest. Genom att hjälpa dem sluter vi triangeln igen och kan få ett mycket starkare resultat. Det vill jag att ni ska ta med från Toughest hinderbanan till ledarskapet. Här har vi, ta er över hinder, kämpa på, ge inte upp. Här har vi, jobba tillsammans, ensam är inte starkast. Och slutligen, tänk på de svaga länkarna, jobba mer med dem, för samman triangeln. Då har ni kommit en bra bit på vägen.